vad tror du om dagens tävling? Det var kul. Bäst fotograf, det är din kompis som står där. Det är min coach. Det är en coach, ja. Kommer han bli stolt idag då? Nej, han kommer bli besviken alltså. Du tror det, eller tror inte jag. GoPro. Skitsamma. Nu kör vi. Lycka till. Eller direkt efter dig, Martin, kanske. Det ligger du långt bakom. Ja. Kom igen, Martin. Öka, Martin! Öka! Så jävla färgmatch där nere, alltså. Det är jävla sjukt. Oh, yeah, man.